pojke som hade en väldigt dum ovana. Han brukade alltid få se så sur och arg. Kan du visa honom Eva? Ja, den ja. Den tycker jag vi tar. Men då sa mamma. Har du smitit in? Ja. Vad gör du där? Är du sjunger en sång? Är du sjunger en sång? Litar du efter mamma? Jag är din mamma. Tjock, smått, matsvinn. Din fan. Ja, hon är. Ja, hon är så gullig. Och jag är så, jag är så jävla full. Jag kan inte tappa det nu. Nej, det får jag inte göra. Jag går till mamma nu. Mamma och mamma. Jag tror jag blev lite kissad på, men det gör inget. De gör ju sådär. Hoppa ner från huset nu. Den här, du kommer ju dö. Men då sa mamma. Kan du förstå hej här är mitt i natten. Klockan är 3. Aj, fan. Vad du är gullig. Lille vän. Hej, vad du är söt. Då sa mamma. Vilken kaxig blick. Då sa pojken. Sunda, bort din syra min. Sunda, bort din syra min. Munnen ska skratta och vara glad. Munnen ska sjunga kalla. Munnen har du fått för du ska kalla. Sunda, bort din syra min.